Thomas Bodström, Alexandra Pascalidou och Johan Hakelius. Nyhetsveckan ska analyseras. Ja, det ska den. Varsågod, börja. Ja, tack ska du ha, herr ordförande. Och det första ämnet vi pratar om, det är den nya generationen av Gripenplan, JAS Gripen. Ska de taggas upp? Detta hörde vi igår från försvarsminister Karin Enström. Hon uttryckte det att det är en viktig del för att stärka vår försvarsförmåga i framtiden, nämligen att utrusta nya generationen med kryssningsrobotar. Det var ett ord som man inte riktigt är van att höra när det handlar om svenska försvar. Hoppar ni till, eller? Ja, det gjorde jag. Det är ju så att det är klart att Sverige ska ha bra vapen, men det är liksom inte don't bring the knife to the gunfight, som man brukar säga. Men det här är lite okej, tycker jag, att Sverige ska börja ha sådana här anfallsvapen. Jag tycker vi ska hålla oss till Sveriges försvar, då ska det vara försvar. Jag tror att det här är egentligen ett utspel för att splittra oppositionen, för det vet man ju att i vart fall inte Miljöpartiet och Vänstern kan ju säga ja till någonting. Ja. Eller flört med exporthandel kanske. Ja, det kan det också vara, men det är valår. Vi ska tänka på nästan alla utspel från regering och opposition handlar om det är val några månader. Det som är positivt med det här, tycker jag, det är att vi har haft en regering som först i stort sett har avskaffat vårt försvar. Och nu har de bestämt sig för att de ska införa det igen. Och det är ju trevligt att de har vänt. Men problemet är just där som jag höll på att säga Lennart. Men det var inte Lennart i andra namn, så du får kalla mig det också. Som Thomas Lennart sa, att man inser att det har ingenting att göra med Sveriges försvarsmåga, utan det har att göra med valrörelsen. Och till skillnad från dig, Thomas, så tycker jag inte att det är konstigt att man har kryssningsmissiler. Alltså jag kan inte avgöra om det är bra eller dåligt, för jag är inte militärexpert. Men ska man kunna försvara ett land måste man också kunna ha en anfallskapacitet. Det liksom ingår i ett försvar att man ska kunna anfalla fienden. Men du begriper inget av det, sa du. Nej, först. Men så mycket begriper jag. Men om man ska kryssningsrobotar. Men min poäng är ju den här att hela det här handlar ju bara om politik. Det handlar ju bara om att splittra oppositionen. Men det där ser ju också väljarkåren igenom. Alltså, det är därför vi blir allt mer cyniska och det underminerar också hela politiken. Mm. Alla de här utspelen, man ser att det är liksom en upptakt till valet. Mm. Och problemet är så här, jag tycker att Sverige ska värna sin roll som den forna fredsduvan. Alltså vi ska ha ett bra försvar, men att det här med att attackera bara för att situationen i Ukraina ser ut som den gör och att Putin är på krigsstig och att vi faktiskt har en väldigt prekär internationell situation. Varför ska vi upprusta? Vem ska vi attackera? Nej, men vi ska ju inte attackera, vi ska försvara oss. Vem ska attackera oss? Ryssland till exempel kan vara intresserad av Baltikum, de kan vara intresserade av Gotland, de kan vara intresserade av allt möjligt. Det handlar om ett försvar i ett större del att man inte ska använda det. Ett försvar har man ju för att man ska skapa en stabilitet. Men är det ett problem att det blir politik på det sättet för det rent praktiska utfallet man föregår försvarsberedningen? Det är ett jätteproblem, för det som händer att man får ingen långsiktig försvarspolitik. Mm. Och försvarsberedningen ska ju komma om några veckor. De är helt överspelade nu. Men det är också så, Johan, jag vet inte om du gjorde lumpen, men vi lär oss att Sverige ska liksom utnyttjas till stora land. Jag var visserligen chef för ställpatrullen, så jag blev inte så utbildad i alla delar. Men jag tycker att tanken var god att vi ska försvara oss och vi ska liksom använda det som ett litet folk. Jag måste ändå slå ett slag för det här politiska spelet som vi ju förtalar hela tiden. Mm. Jag är oerhört fascinerad av det. Och på något sätt så vill jag att den som spelar skickligast ska vinna. Det är en merit att kunna spela skickligt också. Jag håller med dig, jag kan också vara fascinerad av det. Men det är ju så att politik handlar ändå delvis om viktiga saker. En sån viktig sak är huruvida man överhuvudtaget har något land att bedriva politik i, och då behöver man ett försvar. Mm. Och när man då inte kan ha en ordentlig försvarspolitik och en försvarsidé som håller över några års sikt, då har man ett problem. Vi går vidare nu och frågar oss om följande uttalande från det socialdemokratiska kommunalrådet Lennart Holmlund i veckan som väckte uppståndelse. Och kanske också är ett del i någon slags politiskt spel. Så här sa han bland annat, det handlade om tiggeriet. Han frågade sig vem det var organiserat och av vem. Och påstod bland annat att tiggarna transporteras ut med fina Mercedes och BMW. Och att personer som sett sitta med käpp och skaka sen kan ha sett springande och snattat oxfilé på Strömpilen, som är en lokal livsmedelsbutik. Och han berättar om andra iakttagelser. Jag kan säga att jag har precis varit i Umeå, som jag berättade innan här. Och den här mannen, han är ju ett känt fenomen. I 20 år har han sagt ganska märkliga saker. Nu har ju han passerat liksom anständighetens gräns. Och jag häpnar faktiskt över att Socialdemokraterna i Umeå låter honom hållas. Och jag har läst hela hans blogg. Det var faktiskt ett lidande, måste jag säga, att läsa. För det är ganska illa skriven blogg. Och det är ganska märkliga inslag. Men bara några
post tidigare så skriver han att Sverigedemokraterna är ett fascistiskt parti. Om man då tar i på det sättet och anklagar Sverigedemokraterna för att vara fascister och själv gör ett inlägg som tangerar till främlingsfientlighet. Alltså det är ju ändå liksom men du menar egentligen att han är mest korkad. Det här är ingenting som har att göra med. Nej, men att det är idiotiskt. Det han borde göra som är ändå liksom den starka mannen i Umeå som kommunalråd. Det han borde bjuda in de här tiggarna och diskutera vilka är ni? Vad gör ni? Var kommer ni ifrån? Vilka förhållanden? Istället för att reproducera rykten. Alltså det är tråkigt med det här också är att man känner ju igen det här sedan många år tillbaka. Det här, så fort det har funnits någonting av det här slaget som vi har nu med tiggarna, så är det precis det här, det är nästan ordagrant det man har hört i åratal. Och därför inser man att det sannolikt inte så sant. Va? Därför att, det är vandringssägner, det är rottande pizza. Men sanningarna biter sig ju fast då, förmodligen för att vi vill ha dem. De gör det. Och jag tror att det är där man hittar det riktiga problemet här. Och det är ju det att vi sitter nu i en situation där det börjar bli allt vanligare över hela landet med tiggar i gathörnen. Mm. Och jag tror att de allra flesta inte tycker att det är något bra. Problemet är att vi har låst oss i debatten. Alltså man kan inte hitta någon väg ut här. För den som säger att vi ska inte ha tiggare blir misstänkliggjord för att man inte tycker om fattiga eller är antiziganist eller någonting. Va? Och de som säger att vi ska låta det vara att det är okej, de blir nästan hyllade som på något sätt att man ska tillåta fattigdom. Men det här är en konsekvens av EU-politik och det ska vi faktiskt diskutera. Jo, men det är klart att vi har ett problem här, men det här löser ju verkligen inte problemet. Det här är, men det här uppstår när vi inte löser problemet. Ja, precis. Men här är ju, det är ju faktiskt obegripligt att han får hållas. Och jag tycker också att det borde bli ännu starkare reaktioner. Men du som är socialdemokrat, vad skulle du göra? Skulle inte du sparka honom? Ja, kanske i alla fall ta oerhört kraftigt avstånd och säga att han alltså på alla sätt kritiserar det. Skulle jag göra? Därför att det leder inte någonstans för att lösa det här problemet. Men låt oss strunta den här tönten då istället tänka på problemet. Låt oss prata om problem. Vad ska vi göra? Alltså den som hittills har lagt det mest gammaldags svenska välfärdsstatsförslaget var Bo Rothstein vid nyår som sa att gör så här. Vi säger att det är förbjudet att ge pengar till tiggarna och så sätter vi samtidigt ett jättestort socialt program för att hjälpa dem. Han blev hudfläng. Och det här var liksom, Alva Myrdal-modellen för att lösa det här problemet. Men jag menar så här, har man så mycket makt har man också en skyldighet att ta reda på sanningen innan man uttalar sig. Istället för att hänvisa till anonyma vakter. Men ta fram den här vakten. Men det finns program idag att hjälpa romer till exempel i Rumänien. Så det kan man ju uppmana alla att göra. Det finns ju inga sanktioner när de inte gör det de har fått bidrag till att göra så att säga. Men sen kan vi göra en del här. Men det handlar inte bara om Rumänien, det är Bulgarien, det är Grekland, det finns. Jag har varit i såna här romska läger i Grekland, alltså situationen är helt fruktansvärd. Man kan inte ens i en skräckfilm är situationen. I det lägret jag var i finns det mer heroin än det finns mjölk för barnen som växer upp där. Alltså det är helt obegripligt. I nästa PET-debatt, nu passar på att göra lite reklam här, så ska vi diskutera just romernas situation. Men jag tycker att det är liksom en fråga inför EU-valet att diskutera med våra politiker. Vad står ni? Vad tycker ni? Jag håller med dig, men sen finns det ju liksom akuta grejer vi borde kunna göra själva. Jag menar, bara en sån här enkel sak. Jag funderar på, varför kan man inte bara skicka ut en socialsekreterare eller några stycken och prata med dem och säga okej, vi gör det så här, men ni är välkomna här. Men nu gör vi så här, nu skriver vi in er vid Arbetsförmedlingen och sen så ordnar vi någonting på något sätt så att ni inte behöver sitta i gatan och kika. Låt oss göra det istället. Nej, men vissa har försökt skriva in sig. De får inte. Jag har varit på Crossroads i Stockholm som jobbar med de här romerna. Ja. Och de får inte skriva in sig för de förstör arbetslöshetsstatistiken. Ja. Men det är liksom det här typen av grejer som är fel, va? Ja, vi ägnar de sista minuterna åt Silvio Berlusconi. Hur tror ni han kommer... Eller vad säger de gamla egentligen då på det här katolska ålderdomshemmet där han ska avtjäna sitt samhällsstraff en dag i veckan? Tycker de att det är roligt eller undrar de ska han byta blöja på mig? Det är väl hans kärnväljare. Det är vårt jobb att kunna svara på allting. Fram emot Bunga Bunga Party. Och de känner, kvinnorna känner vad skönt för de går fria för de tillhör inte hans målgrupp. De är för gamla för honom. Jag tror han tycker det är roligt att han kommer dit. Och det händer saker och det kommer in en ungefär lika gammal person som de ännu känner till jämfört med andra erfarenheter. Han kanske blir kvar helt enkelt. Ja, han kanske blir kvar efter. Och jag är som advokat i för samhällstjänst i alla dess former. Du som advokat, ni vet vad han sa va? Domare är demokratins cancer. Ja, ändå fick han då bara samhällstjänst. Men jag måste fråga Thomas, för att i Italien så behöver man inte avtjäna fängelsestraff om man blir för gammal. Har vi någon liknande regel? Vi har så att man ska döma till lägre straff om man är gammal. Det ska man inte hänsyn till. Och är man tillräckligt gammal och sjuk så behöver man heller inte avtjäna.
Men det fanns ju pensionärsligan som det kallades, den där rånligan. De fick faktiskt inte, men där var de inne på det. Liksom. Vi är ju så gamla och skräppiga, men de hade ju begått en massa rån och sånt. Så att det hjälpte men inte. De var bara 70-72. Ja, de... Men precis, man inte... det här är nästan som uppvigling, för då kanske vi får äldre människor att börja begå brott om vi säger det här för många gånger. De är i allmänhet så snälla. Men det är inte det fina med det här. Alltså, jag tycker alltid det är så svårt med påföljder och sånt här. Vad ska man ha för påföljder? Hur funkar inte bojor och allt sånt där? Men det här tycker jag verkar vara en lysande påföljd. Alltså, döma honom till böter är meningslöst, för det kostar honom ingenting. Döma honom i fängelse är ganska tråkigt. Nu får han göra det. Han kanske får uppleva bra ändå. Det kanske händer något. Om vi ska vara lite allvarliga, om rättsväsendet funkade i Italien, om vi ska vara lite allvarliga så här i sluttampen. Om det funkade så skulle den här mannen ha skakat galler i flera år. Men det funkar bättre än i Ryssland. Vi påminner om att vår psykolog här talar om vikten av att vara sårbar också, med ett litet tag.